Ah, de Death Wolf, Ah, le il est là film pour Resident Netflix. Evil. Ah, c'est ta My to friend. Du. kill. Quoi? Jag kan inte den melodin. Vänta, stopp, gör dem inte. Jag måste ha mäktigaste vapnet någonsin först. Flower attack! I throw flowers on you. Jag kan markera ut din dödsplats, Fabian. Han har inte lyckats slå mig än. Men flyg! Vänta, jag ska markera ut hans dödsplats! Ja, det är bra. En tyst minut. Det här var det första toolet jag tillverkade, den här fina flohackan, och den ska gå med mig ut i strid! If you're gonna sneak up on an Indian, best to do it downwind. Jag tar andra hållet, Fabian. Förlåt, ja tack! Ja, det är med dig vapen alltså. Vi har inte med oss då. Alla pilar, alla pilar! Ja, en enda pil. Alltså mina meloner snart har slut. Ja, det kommer du. Där kommer jag! Ja! Här kommer jag! Slid him! Han är uppe! Ja. Ah! Nej! Nu är han på mitt territorium! Berta, jag ska rädda dig! Berta, jag ska rädda dig med gunpowder! Alltså, jag samlar mina mäktigaste arméer här nu, Alfred! Nu ska du se upp! Jag har frön! Jag har tråd! Jag har spindelögon och jag har krut! Nu ska du dö! Lycka till! Ja, det kommer jag behöva! Jag har mitt supervapen nu, Fabian. Ja, jag har också mitt! Jag kan räcka dem! Alltså, nu skadar ni mycket mer vad vi tar med typ hälften av mina armar. Mycket bättre ju! Aj! Nu håller jag fan på att dö. Jag slår dig med spindelöga! Jag slår dig med spindelöga! Nej, jag missade! Eller jag träffade. Brinnande fight! Jesus, vad jag flög! Har jag en bil till? Nej, det har jag inte. Men, nej! Och då kör vi det mäktigaste sist! Nej, sluta! Han ska äta nu! Han ska äta nu, Faja! Vi måste ta honom! Han ska äta nu! Åh! Är du frön! Frön, attack! Du tog fan hälften av allt jag hade kvar. Det är bara två HP kvar, säg då. Var är han? Vet hemma. Inte. Nej, han är inte hemma! Jag ser honom! Inte längre. Okej, den här gången missade vi. Vi kunde faktiskt inte döda alle mannen. Det var sorgligt. Eller vad säger alla tittare? Har vi ägat han? Och vad säger Snigge? Jag tycker det var väldigt bra. Ah, han är här! Han är fortfarande här! Han är fortfarande här! Han är fortfarande här, den lilla vässlan! Jag kommer dö, jag kan inte skinna, tack! Så. I am back! Okej, nu ska du akta dig här! Nu ska du akta dig, jag har en svamp! Alfred! Jag varnar dig! I got a mushroom! Aj! Jag är inte slå dig, låt mig slå dig först! Nej, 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 okej, jag ger mig, jag ger mig, jag ger mig! Aj, nu kommer han! Vi måste ha hjälp dig! Vad håller du på? Jag dör! Vill du ha mat? Jag kan ge dig mat! Mat! Du kan äta den! Thank you! Du kan faktiskt äta! I will eat you alive! Ska du slå? Han kommer döda mig, han kan one-shotta mig just nu! Nej, jag vill inte göra det. Hon är kallad med mig med. Han har inte dödat mig. Jag smyger! Jag smyger inte. Han är efter mig. Är inte hans armor sönder nu? Alltså, han är efter mig. Jag kommer till din tiki. Jag är väl din tipi eller tiki eller vad den nu tusan heter. Jag ger mig, jag kan begrava mig själv. Ah! Jag sprang runt med ett topp eller något. Ja, han har åtat Fabian! Han har åtat! Han var dum nog och åtat!
Aj, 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 på HP. Nej, nu börjar det inte bli kul. Vad du nog åtat, Fabian! Aj! Benattack! Alltså, jag har jättekul och den här videon kommer säkert bli awesome. Oh. Nej. Jag har inte totalt HP. Jag vill inte höra någon av Erik! Jag tog inte höra Fabian! Nära honom! We could not kill him! He cannot run away! Oh Jesus! He one-shotted me! He one-shotted you too! Alltså jag har inget mer att slåss med! Ja, det har jag. Jag ska ta med mig en fackla. Okej, en fackla. Nej, vi kör jord Fabian. Vi kör jord. Jordelementet nu. Jordelementet, är allvarlig? Nej, jag missade! Ja, jag visste att hon hade hela tiden! Ja! Ja! Ja, I am the OP! I am the ruler! Okej! Okay. Då får vi teama upp mot Fabian. Var är Fabian? Ja! Nej! Det är du med dina fula små kommandon! Nu är det Erik som är OP! Va? Nej! Jag orkar inte med detta! Min ormo är fan på viss! Döda! Han har kvar den i kistan, han har den i kistan! Han är OP! Jag har med min jävla yxa! Oh, alla mina diamonds också. Trevligt. Ja! Nej! Döda han! Du med dina kommandon! Aj! Nej, det här är inte kul. Jättekul, aj! Okej, då är jag kul. Ja. Vänta. Ja, men då vet vi skulle kunna klara av, alltså Snigge och jag tillsammans skulle kunna klara av att göra vad som helst, till och med döda en OP. Like this. Åh, nej, min kassa. Men min egna yxa. Alltså den här videon kommer vara superbra, den ska ladda upp så snart som det är möjligt. Dö! Tack för stensvärlden. Nu ska du dö! Alltså du skadar ju fan mycket på mig. Vem är min arm? Jag måste göra nu. Ja men har du sett hur mycket vi har skadat på den då? Åh oh, jävlar, min hjälm är ju typ sönder. Attack! Ja men alltså ni skadar ju för fan hur mycket som helst! Det är så Fabbe Fabulous att göra det. Gå inte med i PvP, i alla fall inte Snigge och jag samtidigt. Ett spindelögat igen! Fly! Fly! Ja, jag kommer dö av nu bara liksom när hur som helst. Jag väntar, teleporterar du. Jo du, kolla bakom dig. Hejdå. Ja. Men där ser ni. Snigge och jag skulle kunna helt klart samman, alltså döda en OP-snubbe. See you all next time. Goodbye, säger då. Ah, bye.